Du är händelsernas centrum. Var du än är och vart du än går, utgår blicken på världen och allt som händer i den, ifrån pricken i cirklarnas mitt, ifrån dig. Förr behövde en nyhet beröra många för att ens få bli en nyhet. Idag behöver den bara beröra en. Dig. Vårens första krokus hos grannen, kommunpamp och strippklubb. Från där du är kan de nyheterna värderas lika stort. För nyheten växer ju närmare den är. I tid och i rum. Och nyheter är kunskap som förändrar världen. Gör oss smartare och bättre. För oss närmare varann. Den kunskapen hittar du hos oss. Var byggs ett dagis? När är det vår? Hur många är vi som vill ha bort biltrafiken från gatan? Vem tömmer sopor? Sommartårta. Visst har min granne lagt ut sitt recept. Vem här vill dejta? Får jag tycka till? Extra pris här. Bara för mig. Tack. Vi utgår alltid ifrån din vardag. Vi ger inte vad vi tycker är viktigt utan vad du vill ha. Lokalkännedom som förenar och förbättrar. Hos oss samlas alla som vill veta mer och tycka till och prata om det som händer just precis här. Och som vi vet, här är här. Där du alltid är och här har du alltid med dig. Därför får du en ny version av Mitt i varje gång du använder oss. För 5 minuter från nu och 10 meter från här så ser världen ut på ett nytt sätt. Öppna och se att den enda som är närmare händelserna än vi är du. Du är mitt i.